Tjena folket och välkommen tillbaka ska ni vara till ännu en ny video här igen på kanalen. Som kommer vara, eller det här är en video som är kanske så här lite mer annorlunda än mina andra videor som jag brukar göra så här. Men det ska ändå bli liksom en kul video att göra och kul video också för er, tror jag att det ska bli att se. För att jag ska helt enkelt idag visa er min telefon som är ifrån Huawei. Och det här är en Honor 9-telefon. Det här är alltså Huaweis nya smartphone som de har skickat till mig för att jag ska testa den och liksom se vad jag tycker. Och det här har ni sett, alltså ni har sett att jag har den här telefonen och att jag använder den om ni följer med på Instagram. För jag har lagt upp bilder där på och alltså på den och bilder som jag har tagit med den har jag lagt upp där så att ni vet om det. Men nu har helt enkelt dagen kommit där jag ska göra en video om det och visa så här lite funktioner värda med den liksom och sådär. Kanske så här lite grejer som jag tycker om extra mycket med den och om det är någonting som jag inte tycker om så mycket med den kanske. Eller liksom, jag ska helt enkelt bara liksom så här visa er den här idag. Och då tänker jag att jag är så här typical riktigt sån vloggare. Så jag tänker igen då, jag ska göra det här i en vlogg. Men det är bara för att jag tycker att det blir liksom det blir så personligt och det blir bra och vardagligt. Och ni får se när jag faktiskt använder den i min vardag. Och inte bara liksom att jag sitter så här som jag gör nu hela videon. Och bara, här har min då Honor 9-telefon då. Och jag tycker det här är bra och bra. Så det är bättre om jag faktiskt använder den. Och så får ni se då, så får ni... Ja, men liksom också döma själv lite grann vad ni tycker om telefonen då helt enkelt. Så att vi tänker bara att vi kör igång. Så det första då helt enkelt bara så här som en kanske så här fun fact om mig kom in också nu här i videon är att så här, jag är en sjuk planerare. Jag skriver ner allting, så här väldigt mycket detalj, allt vad jag ska göra på dagarna och sådär. Och liksom så här planerar mina videos och sådär bara för att liksom, jag vet inte, jag gillar det. Men sen också tror jag att jag behöver det med det som jag gör liksom med mitt jobb och så. Men helt enkelt då. Så att nu ska vi gå in och kolla på kalendern. Vad ska jag göra idag? Så jag går in på kalendern helt enkelt här då. Kalender. Och då har vi då helt enkelt filma Huawei ser ni här då. För det har jag planerat och det är det jag gör idag helt enkelt då. Så jag håller på med här nu så att det kan jag snart bocka av här då. Och sen även fixa bilen då. Det är det jag ska göra idag för att jag har väldigt dåliga däck nu på bilen. Speciellt där bak. Jag vet inte om de är dåliga fram. Jag är inte så inne i det. Men baby säger att de är väldigt dåliga bak. Så han kommer komma här snart också så ska vi åka och byta dem. Och då har jag skrivit in i min kalender så ni vet jag det. Bra, för att annars hade jag inte vetat om det. Och här då så ser ni helt enkelt vilket skal det jag har på telefonen. Och det är så här bara det så här svart marmor kallas här vad då eller? Och så är det så här lite små gulddetaljer på. Skitnice. Och det skyddar telefonen väldigt bra tycker jag. För att alltså det är så här. Man, så den skyddar bara mycket. Man ser också det är så här kanter liksom. Att den är bara väldigt täckande tycker jag. Men när jag åker bil som jag gör väldigt mycket så har jag alltid det här skalet på istället. För att då behöver man. Jag sätter alltid fast den här på då. Och så måste jag ha. Välkommen. Tackar, tackar, men tackar. Då måste jag helt enkelt ta på den här magneten. Jag vill inte sätta det på det här fina skalet då. Men helt enkelt. Jag ska byta skalan nu och så helt enkelt bara åka. Vill jag säga det? Ja. Dennis kommer här nu med våran mat då som vi, jag ringde förut och beställde då det som vi ska äta nu då innan vi åkte hit. Och då var det en sån grej som jag tänkte på, jag har inte tänkt på det innan. Men jag såg en nu som är en jättebra grej faktiskt. Och det är så här att när man är i ett samtal med någon så kan man direkt liksom trycka på kalender eller anteckningar när man pratar med personen. Typ så här, om man typ så här, om någon frågar, kan du träffa den här dagen? Så kan man direkt bara trycka på kalender och komma in direkt i istället för att hålla på och trycka bort samtalet och hitta kalender själv eller anteckningar eller sådär. Det tyckte jag. Alltså det har jag inte använt innan som sagt, men det kommer jag fan börja göra nu. Alltså min plan då för den här videon var ju så här att jag tänkte så här att nu när jag ändå skulle liksom fixa andra däck idag så tänkte jag först så här, då ska vi testa och så ska vi sladda med bilen nu innan vi byter dem. Men sen då så sa Dennis så att det var en dålig idé för att det kan hända att däcken liksom, att de smäller eller vad han sa. Så att därför gjorde vi liksom inte det innan. Innan vi bytte dem, så att nu har vi bytt dem. Och det vi håller på med nu är att vi åker runt här och väntar på. Eller typ åker efter där det ser mörkt ut på himlen. För att försöka hitta regn och så ska vi försöka sladda lite. Och det är bara för att jag vill liksom visa er kameran på telefonen. För att den är så jävla bra. Och jag tycker bara att det har varit en kul grej att filma just det. Bara så här istället för att bara filma ut på ingenting. Jag vill alltså bara en idé och ni vill ändå gärna hålla mig till den. Så att vi försöker hitta regn här nu då helt enkelt. Så att det är det vi håller på med. Det får helt enkelt bara bli en grusplan. Alltså ja, jag vet. Man kanske kan sladda på en helt vanlig torr asfaltsmark så ja. Men jag känner att jag vill helst inte göra det med min BMW. Men hur som helst. Då så här. Bara öppna kameran. Jag vill liksom bara ta med det här som en del i videon. För att jag gärna vill visa er att det här är att den har jävligt bra kamera. Så att jag kommer visa er lite bilder och sådär sen. Men först tänker jag att vi ska börja med att gå ut och filma då helt enkelt. Backlash written on me, card robbing on a glass bowl, I've been balling, free my ladies in the counter now, I'm already out, already on the countdown, I'ma set it right, get the backlash written on me, cold run.
this world we're going down. I don't wanna know it. Stackars min bebis, men lägg av! På tal om kameran så finns det en hel del inställningar man kan ställa in när man ska ta en bild då, eller filma och sådär. Så det finns lite olika som ni ser då, så här, proffsfoto, proffsvideo, HDR, panorama. Det här är skitnice vet jag, så kan man ta, jag tror det är det, så här, kan man ta så här långa bilder. Jag har faktiskt inte gjort det på den här telefonen. Och intervall, vattenstämpel, det var kul att det finns liksom en massa. Om man swipar andra hållet så kommer det upp liksom så här då inställningar och sånt. Men jag tänker att jag ska visa er lite mer... Alltså typ såhär, en såhär klassisk what's in my phone då ska jag köra här, tänkte jag. Så vi låser upp här då helt enkelt. Och det här är första grejen som jag älskar med den här telefonen. Att den är så liksom, den låser verkligen upp direkt. Den failar aldrig när man liksom lägger tummen på eller vilket finger man nu har skannat in. Men det här är då helt enkelt det som kom upp när man öppnar min telefon då. Så man kan liksom lägga in dem i olika mappar liksom såhär. Så det kan man göra, vilket är skönt. Jag tycker om personligen liksom att ha allting i olika mappar. Så första jag har, det är Para, har jag döpt den till, för då har jag en massa så här Swedbank och Klarna och såna här grejer. Och sen har jag en annan mapp som heter Ordning. Och då har jag så här, vad det är, e-post, kalender och anteckningar. Och det här är typ så här, jag kan egentligen typ skriva jobb på den här, för att jag planerar liksom alla mina videos och så här vad jag ska göra i mitt liv och så där i. Och sen Playbutik, det där när jag liksom drar ner appar och sånt där. Och sen har vi även Smart, det är väldigt olika grejer, typ så här parkeringsapp. Och det här är Castbox, när jag lyssnar på podcast och sånt. Och sen Musical, Instagram, Messenger, Snapchat, YouTube, det är ganska så här standard. En fotomapp också, så här med bilder och sånt. Och här borta har jag bara lite annat, gott och blandat. Och så SF Bio, Bitmoji, Travelmate, Blocket. Och det är bara så här saker som jag inte använder så mycket. Men det här är liksom det som är viktigast för mig då. Och sen även meddelanden, telefon, kontakter, Chrome och kamera också här nere. Jag missar det helt och hållet, men det är liksom så här... Jag har bara delat upp det liksom hur jag känner för att ha det. Och sen en annan sak på telefonen, det är färgen som ni ser. Alltså den är så jävla fin. Jag har ju då, som ni ser, en blå. Men det finns även i till exempel en grå färg. Och det här är faktiskt mammasens telefon. För hon, när hon såg min så blev hon så sugen på att köpa den. Så hon gjorde det också. Så jag tänkte jag bara kan passa på att liksom visa er den här färgen också. Det finns ju andra färger också tror jag. Men jag vet inte exakt nu hur jag tycker det. Vad tycker du då om din Huawei? Jag älskar den. Faktiskt, jag gör det. Och det kan man ju säga, det är ju faktiskt en sponsor, för jag har köpt och betalat för min. Jag fick inte sponsrat någon telefon, inte jag. Mm. Jag har köpt och betalat min, jag gillar det. För att den är så enkel, för att du vet ju hur jag är inte så duktig på teknik. Mm. Faktiskt. Och den, ja, är det är skitkort att läsa den, det var ju som inte svårt. Nej, den är väldigt enkel att läsa, och så gillar jag kameran. Ja. Och att, ja, den är väldigt, väldigt enkel att läsa. Ja. Dennis har också köpt den nu. Har Dennis också köpt den? Ja, han gjorde det. Det är familjen Huawei det här då. Ja, den har inspirerat många den här även. Och just det här när det kommer till att ta bilder på telefonen. Det är faktiskt så här, jag ljuger inte ens nu. Det är väldigt många gånger. Sen jag fick den här telefonen så är det väldigt många som har frågat. Liksom typ när jag har tagit en bild med den och lagt ut den på typ Instagram. Så är det många som har frågat bara, vad har jag tagit den här bilden med? Så jag kan slänga in lite bilder här nu och som, liksom, som jag har tagit med den. Och så kan ni få se liksom kvaliteten. Och så igen kan ni döma själv vad ni tycker liksom. Men... Det är så att många, väldigt många frågar liksom, och det här är liksom en telefon som är, alltså typ när man frågar någon som äger den här telefonen så säger de alltid, alltså om man frågar vad tycker du är bäst så säger de, ja, kameran säger de typ, för det är en jävligt bra kamera på den här, tycker jag faktiskt att det är väldigt nöjd med den. Och som ett litet tillägg bara så här i slutet av videon, nu ska jag bara säga det att liksom när jag fick hem den här telefonen så var det ju inget tvång att jag måste använda den liksom, utan de ville bara att jag skulle testa den och så får jag välja själv sen, och jag har liksom... Jag kan bara säga det att jag har ju använt den sedan dag 1 att jag fick den. Och jag kommer att fortsätta använda den nu också. Liksom, tills den går sönder. Så att det är bara så här, ett litet tillägg om liksom, som förklarar ganska mycket om vad jag tycker om telefonen. Så att jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att trycka på like. Om ni gjorde det så ses vi helt enkelt i nästa.